När du jobbar med förstoringsglaset ska du återvända till texten och reda ut det som är oklart. Då kan det vara bra att ha i åtanke att hjärnan är en riktig energitjuv och att den gör allt den kan för att spara energi. Det krävs en hel del energi bara att börja läsa en text. Då får du tvinga hjärnan att göra något den egentligen inledningsvis inte vill. Men det är också bra att veta att efter en stund är hjärnan övertalad och då vill den gärna fortsätta göra det den gör, eftersom det även kostar energi att byta aktivitet. Därför kan det ibland vara lättare att fortsätta läsa istället för att stanna upp och påbörja ny aktivitet, det vill säga gå tillbaka till texten och börja reda ut oklarheter. Ta kontroll över din hjärna genom att vara medveten om vilken lässtrategi du jobbar med och vad som krävs av din hjärna. Är du ovan vid att läsa med förstoringsglaset och reda ut oklarheter, behöver du ge din hjärna tid att skapa en ny vana, vilket inte alltid är så lätt. Den vill helst göra så som du brukar, av just den enkla anledningen att det kräver mindre energi. Hjärnan har alltså en förkärlek för vanor, och hjärnan tar ju ingen hänsyn till om det är en bra eller dålig vana. När den ska lära sig någonting nytt måste nya nätverk aktiveras, vilket kräver mer energi. Alltså, att skapa nya vanor, det vill säga nya kopplingar, kräver mycket energi och tar tid. Så ge inte upp när du håller på att lära dig lässtrategierna. Att skapa nya vanor kräver alltså medveten träning över tid, så att hjärnan kan bygga upp nya stabila kopplingar. När du övar på något kommer det du tränar på att övergå från att vara en medveten handling som kräver koncentration och mycket energi till ett automatiserat beteende som kräver lite energi och som går snabbt och enkelt. Gör därför förstoringsglaset till en vana. Träna på den nya strategin. En skicklig läsare är något man blir. När du återvänder till texten för att reda ut det som är oklart brukar en strategi vara att läsa både det som står före och det som står efter det som är oklart. Detta handlar återigen om hjärnans förmåga att fylla i luckor. Då söker du efter ett sammanhang som kan hjälpa dig att förstå. När du inte har förstått helheten eller uppfattat sammanhanget kan en text eller ett ämne verka lösryckt och obegripligt, men det beror ofta på att du inte har förstått helheten. När du gör det blir det mesta mer meningsfullt och därmed mer intressant. Om du dessutom gör det till en vana att reda ut betydelsen av nya ord och lägga dem på minnet, så vinner du andra fördelar. Ju fler ord du har tillgång till, desto rikare och fantasifullare blir även dina medvetna tankar och dagdrömmar. Har du torftigt ordförråd så blir även den inre dialogen mer begränsad. Det finns massor av anledningar till att bygga upp ordförrådet. Låt förstoringsglaset bli en påminnelse om att du minns bättre det du förstår.